men du springer på eftermiddagen. Ja, ja. Nej, jag det ju. Andreas, you bring it to life. Du får inte sen när hon var. You bring it to life. Jag känner inte. Vad tror du om den runnan? När du springer ut. Vad kan han hantera det? Vanligt väten. Vad ser du? Thank you.